Svenskt kött presenterar Redskap Ståla. Ett stål används för att vårda den nyslipade kniven. Genom att ståla reser man upp den böjda äggen och kniven blir vass igen. Ta ett stadigt grepp om både kniv och stål. Lägg knivsäggen närmast skaftet på stålets spets och försök hitta den vinkel som kniven är slipad i. För sedan knivbladet långsamt längs med hela stålet. Knivens blad stålas från skaft till spets i en och samma rörelse. Upprepa sedan samma rörelse på knivens andra sida och fortsätt tills varje sida av kniven löpt över stålet tre till fyra gånger. Ett annat och enklare sätt är att ställa stålspetsen mot en stadig yta för att på samma sätt föra knivbladet längs med hela stålet. Skillnaden är nu att man börjar vid stålets skaft och slutar vid spetsen.